har hender på den nye, gjør som de på TV gjør. Martin, en fixarnas man, äntligen hemma med bork i sin hand. Han reser ett lusthus, han satsar på kaklet, med huvud på skatt, han träffar taket. Tina, hon matar sig lugn, hon pillar på knappen på sin varmluftsugn. Glöm vispar och slevar, här finns tips till tusen. Nu trallar han i sommartorpet. Han